idag är jag här med en glossbox-video. Det är så att jag fick min februari glossbox nu för några veckor sedan och tänkte spela in det. Och jag rockar mitt rosa Candy Yum Yum ifrån MAC och jag är så lycklig. Ja, alltså gud, idag fick jag världen så här, gud jag vill ha sommarfeeling, så därför körde jag på det idag. Men jag kan börja med att visa omslaget, det ser ut så här. Tycker att det var väl, jag vet inte, jag brukar inte läsa de här längre, så att whatever, så ser omslaget ut i alla fall. Och boxen den här gången ser ut så här, vilket jag tycker är väldigt roligt. Nu ser ni mina studioblixar. Tycker det är väldigt roligt i alla fall när de kommer med sina specialboxar. Det känns lite mer exklusivt om man ska säga så. Jag vet inte om det är bara jag som har lagt märke till det, men inte för att någon bryr sig, men själva locket är mycket bredare ner den här gången. Men jag tänkte att vi öppnar den och ser vad som finns i. Så här ser min box ut i. Jag tycker att den var väldigt gulligt förpaketerat med det här rosa snöret som matchar mina läppar. Först och främst så fick vi en ansiktskräm, eller jag fick det i alla fall, från Garnier och den heter Skin Naturals. Och det är en återfuktningskräm som ska återfukta huden i 24 timmar och så ska den balansera huden och lite sådär. Och ja, jag älskar såna här produkter, jag kanske ska öppna och se hur de faktiskt ser ut inuti också. Och själva produkten ser ut så här. Jag för mig att folk har provat någon liknande produkt förut på YouTube. Okej, allting mitt ligger i locket. Om du fick för näsan. Den luktar helt okej, den luktar fräsch och det är det jag gillar. Och jag är faktiskt på väg att ta slut på min absoluta favorit ansiktskräm just nu. Så att det här var riktigt, riktigt bra att jag fick en ny. Och den här är på 50 ml tror jag och kostar 75 kronor i butik. Så det är alltså en full size produkt. Sen så fick jag ett läppglans ifrån märket Färg. Och ni vet hur jag är med läppglans, det är inte riktigt min grej. Jag skulle hellre ha fått en ögonskugga från The Body Shop som jag såg att Sofie Karlsson fick. Men vem vet, jag kanske gillar den här, ingen aning. Det är en chockrosa färg i alla fall. Maybe, maybe det funkar. Bridget. Jag har köpt min färg, heter Bridget, jag har ingen aning. Och det är en originalprodukt och kostar 99 kronor. Så att på det sättet så är det väl bra. Men jag tänkte att jag ska öppna den här också. Jag vet inte om ni ser där, men den är väldigt chockrosa och jag tror att jag kommer gilla den. Jag vet inte, den känns ganska kladdig. Och jag vill helst ha, men jag ska använda läppglans så ska det typ inte kännas. Sen fick vi någonting från Anatomical som ser ut så här. Det är, nu ska vi se, det är som ett plåster som man ska använda under ögonen. Som ska reducera fina linjer och ge huden energi och lyster. Och så ska den minska svullnaden under ögonen och även mörka ringar. Men det här är också en originalprodukt och kostar 75 kronor. Jag gillar Anatomicals produkter som vi har fått hittills i alla fall. Så jag hoppas på att de här kommer vara lika bra som de. Och de ser ut så där. Lite annorlunda, men ja. Sen så fick vi ett nagellack ifrån Hot Makeup och min är i färgen Passion tror jag. Och det är ett vanligt nagellack, det finns inte så mycket mer att säga om det. Jag kan inte ens öppna mitt. Ja, det känns inte som någon bra kvalitet. Jag tycker inte om Hot Makeup överhuvudtaget hittills. Det känns som att det här är ett väldigt genomskinligt nagellack som man kommer behöva till flera lager av för att se färgen. Färgen var, alltså, ska man kunna, alltså what? Det är det här jag menar. Skit, det här är skit. Jag vet, jag är alltid lite negativ i mina videos, men som sagt, jag vill ge er min fulla åsikt om saker och ting. Och det här är first impression och inte så himla exalterad över den här. Jag tycker inte att Hot Makeup levererar överhuvudtaget. Men det är i alla fall en originalprodukt och kostar 49 kronor. Och jag skulle inte lägga det på ett nagellack i från det här märket inte. Sen så fick vi en body shimmer ifrån Nougat London. Och den ska ge huden lyster och en återfuktande skimrande gelé för kroppen. Det, alltså det är en sån gelé, whatever. Och den ska vara berikad med massa grejer och jag vet inte vad. Skimmer för kroppen, ingenting jag riktigt brukar använda. Den luktar gott i alla fall. Den kostar i alla fall 249 kronor och då är den på 250 ml och vit för 100 ml. Men jag tycker nog var en kul grej. Passar lite in på temat med Valentine och lite sådär. Och sen så fick vi en extra produkt och det är en Läkerol-ask från Läkerol. Och det här är Raspberry Lemongrass, jag har inte provat med tidigare. Slänga dem i väskan och ha på jobbet. Och sen står det bara kärlek för första ögonkastet, bla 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 bla. Men Läkerol som Läkerol. Overall så tycker jag väl att det var en helt okej box. Förutom att läppglans inte riktigt min grej, men det är fortfarande en bra produkt. Jag vet att Färg har väldigt mycket bra produkter. Men den där som jag tycker var väl lite så här, det var väl nagellacket. Det kunde jag verkligen ha struntat i. Men alltid kul när man stoppar i extra produkter. Men det var allting för den här boxen och jag hoppas att ni gillar den.
Jag har funderat på att sluta med Glossybox, sluta prenumerera helt och byta till en annan som jag vet att Sofie Karlsson prenumererar på, någonting med lip ink tror jag att det heter. Kostar lite mer, men det skickas från USA och det verkar som att det fanns en så mycket bättre produkter där. Men vi får se helt enkelt. Jag ska hålla utkik på hennes kanal, vilket jag tycker att ni också bör göra på de videoserna. Men jag kommer länka hennes kanal här nedanför om ni är intresserade av att titta det. För jag pratar ganska mycket om henne och jag gillar det hon gör och jag gillar hennes kanal. Men det var allting för den här videon och vi ses i nästa. Bye! Kan du be Emily sänka musiken? Hon har typ fest för 40 pers i sitt rum. Vad var det här? Hej.